jag seglade över Nordsjön för några år sedan. Då så var jag nere och hjälpte till med maten, så här hacka sallad eller någonting. Och så plötsligt någon som bara, så gick jag bara, det är valar! Så bara springer upp liksom. Så är det så här två späckhuggare som bara så här glider längs med båten liksom. Och så kommer fenorna upp och ser de här vita fläckarna och så. Och det är lite det som är tjusningen att segla, att det händer grejer. Då kände jag att sallad var nedprioriterat. Det var bra.